Hej allihopa, idag är det tisdag 1 mars 2022 och jag tänkte mest bara tacka för den fina respons jag fått på min populäraste video Storytime sommaren när jag missade scenen. Och den är nu uppe i 400 visningar och ja, jag har sagt det förut, jag kommer förmodligen säga det igen, ni är änglar, tack. Nej, så jag tänkte väl mest säga grattis till 400 visningars, ja, inte födelsedag, det kan man inte säga, för det var inte ett år sedan eller två år sedan. Men ja, skitsamma. Tack för att ni har pushat den videon. Det är jättekul, faktiskt. Och kanalen är uppe i 1400 visningar. Det är kul det med. Det var väl det om det. Sen något som inte är lika kul. Det är det som håller på i öst. Som ni alla vet förmodligen nu. I det här laget. Om inte jag har fått fel information. Så har kriget pågått i. Eller vi är inne på 6:e dygnet. Det senaste jag hörde var att. En militär trupp från Ryssland är på väg in, en 6 mil lång med militärfordon, både bilar, stridsvagnar och militär antar jag. Om de ska till Ukraina och kriga, vet inte. Eller om de bara ska åka någon annanstans, det vet jag inte heller, men det är lite läskigt. Eller, inte så lite läskigt. Men, och sen har jag hört att det verkar inte gå som ryssarna vill. För att jag tror ryssarna trodde att det skulle vara lätt att ta Ukraina. Det var det inte. Jag tror nog ryssarna trodde att att Ukraina skulle ge upp och gå till Ryssland. Det har de inte gjort. De har ställt sig på Europas sida. Jag tror att ryssarna trodde att det var lätt att ta deras president. Det var det inte. Han lever fortfarande. Nej, men det är väl det, tyvärr. Det senaste jag hörde också var att Sverige har skickat 600 miljoner i humanitärt bistånd till krigsdrabbade och flyende ukrainare. Det är jättesnällt att Sverige kan hjälpa till. Hoppas att det här är slut snart. Det är inte ett dugg kul. Oroligheterna eller kriget i Ukraina kommer ju påverka Sveriges lantbruk i sommar också. För att många av de säsongsarbetare vi har i Sverige är från Ukraina. Så det kommer ju påverka. Inte minst sagt med det här med bränslepriser nu också. Eftersom att majoriteten av oljan kommer från Sibirien som ligger i Ryssland. Nu är dieseln uppe i 22 kronor på en obemannad mack och bensinen på 20 någonting. Nej, vi får hoppas att det här löser sig. Vi hörs en annan dag. Ha det bra hörni, så hörs vi. Tja!